tar jag för idéerna ifrån? Från er. Alltså det är helt klart så. Jag får dem från er. Jag brukar säga att jag inte är en författare utan att jag är en tjuv som tjuvar från verkligheten. Och det kan vara så när vi nu eller när vi sitter och fikar sen att någon av er så här, säger någonting kul eller har någon blick eller det kanske är tåget. Alltså så på något vis så bosätter ni mig och det är inte så att jag vet att ni är en bok då. Men plötsligt då så, just det. Och sen så kanske jag tänker på dig på tåget hem. Gud vad hon var mysig den där tjejen, undrar. Och så plötsligt. Liselott, så klart. Så här när jag skriver nästa bok. Då kanske Liselott är mamman i den. Hon, mamman med tuppkam. Det är jättekul. Va? Vem är hon? Men det är, lite så är det. Och sen så där att jag utsätter mig för att vara väldigt mycket med barn. Jag är så osäker. För jag tänker så här att jag måste veta hur ni har det. Och nu har jag inga småbarn längre. Eller unga er ålder. Så du får hitta andra sätt att vara där. Vem är din författaridol? Min författaridol? Åh, jag har så himla många. Barn- och ungdomsböcker? Ja. Jag tycker Ulf Stark, vet ni om det? Jag tycker han är jättebra. Jag tycker Annika Thor var jättebra. Hon skriver inte ens barnböcker längre, ungdomsböcker. Mårten Melin, har ni läst något av Mårten Melin? Nej, men gud vad bra ni. Jag läser, på tåget nu så läser jag Love. Rekommenderar den varmt. Problemet, det finns så himla många bra tycker jag författare. Och sen så tänker jag så att det är svårt med författare, alltså att man har en favoritförfattare. För en favoritförfattare kan skriva böcker som man inte tycker om alls. Det är snarare böcker. Mm.